morgens alle ringan fören ljusa stjärna, han vattna sina fålar fem, det ser vi nu så gärna. Ingen dagen synes sen, fast stjärnorna på himmelen de blänka. Då de vore vita, allt för den ljusa stjärna, de vore så lika, det ser vi nu så gärna. Ingen dagen synes sen, fast stjärnorna på himmelen de blänka. Allt för den ljusa stjärna, det tycker var sin föda, det ser vi nu så gärna. Ingen dagens synes sen, fast stjärnorna på himmelen de blänka. Den femte den var av Bello, allt för den ljusa stjärna, det rider Staffan själv upp på, det ser vi nu så gärna. Ingen dagens synes sen, fast stjärnorna på himmelen vi blänka. Finns det dotter i detta hus, allt för den ljusa stjärna, så tänder hon ett juleljus, det ser vi nu så gärna. Ingen dagens synes sen, fast stjärnorna på himmelen utom väck, allt för den ljusa stjärna, så fryser det is ut i vårt skägg, det ser vi nu så gärna. Ingen dagens synes sen, fast stjärnorna på himmelen de blänka. Om vi inte får gå, allt för den ljusa stjärna, så drar vi farstun full med vår, det ser vi till folkmusikklassens julkonsert. Nu är det så att i regionen Gällivare är det strikt förbjudet att tända några ljus. Så alla ljus ni ser här ikväll är elektriska. Men om det mot förmodan skulle ske en olycka, så har ni nödutgångar där och där. Om ni vill ta foto, så ber vi er att göra det utan blixt. Och vi vill också påminna er om att stänga av ljudet på er mobil nu, om ni inte gjorde det. Så. Dagarna blir ju kortare och kortare nu så här års. Därför tyckte vi att det var passande att börja med en solbön från Norge som heter Lova Leni. Det var den vi tågade in till. Andra låten var en Staffansvisa och en medeltida ballad. Ja, och som ni har sett utanför så är det ganska mycket snö. Så vi befinner oss snart mitt i jul. Och därför tänkte vi spela en låt som heter Mitt i jul. Ja, vi drog om bokstäverna lite där. Den är skriven av Jonas Olsson, som vi tycker väldigt mycket om, för han är bra. Han har skrivit väldigt många bra låtar. Och därför, ja, nu ska vi köra Mitt i jul. Thank you.
vi ska stanna kvar här hemma i Hälsingland en liten stund till och fortsätta med en till Jonas Olsson-låt. Låter bra, va? Blåvingen heter den. Jättefin. Känner igen oss undrar vad två klassiska solister gör på folkhögskonsert utan instrument. Men det är faktiskt så att vi två även har folksång som instrument. Så
Vi tänkte helt fräckt snå en liten bit av den här konserten. Sjunga ytterligare en medeltida ballad. Ja, det var ju så att man på medeltiden använde sig av ballader för att umgås. Man sjöng visor eller låtar som hade ett omkväde som alla kunde sjunga med i, bara som man hört låten innan eller inte. Och sen så dansar man en enkel dans. Så den balladen du ska få höra heter Maria, eller kanske Det lyser en stjärna. Det, som med många gamla låtar så finns det väldigt många varianter på namnet. Och vi har den i, eller vi är inspirerat av Folk och Rackares variant av den. Så här kommer Maria. Det lyser en stjärna i Betlehems stad. Lovad vare Guds heliga namn. Där över jungfru Maria så glad. O, så den helige Thank you.
Jo, det är så här att de allra flesta av mina fina klasskamrater har ju fått med sig den skandinaviska folkmusiken hemifrån. Jag har ju fått det stora nöjet att upptäcka den skandinaviska folkmusiken i vuxen ålder. Hemma hos mig så spelade och sjöng vi folkmusik från andra delar av världen. Bland annat så brukade vi sjunga väldigt mycket spirituals under julen. Så nu har vi valt att sätta ihop en spiritual tillsammans med en ganska känd jullåt på engelska. Thank you.
tackar så jättemycket för de fina koderna och sånt. Nu kommer en liten låt, den första egenskrivna låten som vi spelar ikväll. Och det är en låt som jag har skrivit. Jag skrev den när jag kom hit, ny på Folkis, och liksom flyttade in här. Och då satt jag i min säng och tänkte börja packa upp. Men istället så var den där lilla grejen i vägen. Så vi tog upp den istället och började plinka lite på den och kom på en liten svängig melodi som man kan ha någonting till. Tänkte jag, det här kommer säkert bli bra. Skrev en BDM. Det här blir inte gott, jag har inte packat upp någonting. Jag har bara liksom skrivit på en låt som inte ens finns. Och sen efter det så kände jag, det här kan bli någon låt. Så då visade jag för gänget och tyckte att det var ganska bra. Så tänkte jag, då kan vi gärna dra av den nu, så jag gjort en julkonsert.
absolut mest klassiska inslagen det här när man får se en film när man åker från ett ställe till ett annat ställe och ska man försöka lista ut vart man är på väg någonstans. Christian Luuk läser upp massa ledtrådar och för varje ledtråd blir det lite lättare men man får också färre poäng om man svarar rätt. Nu kommer det bli lite liknande. Destinationen är inte en plats utan en låt. Det kommer att vara en låt som till en början kanske är svår att identifiera, men som ni förmodligen sakta men säkert kommer känna igen. Och då finns det bara en sak kvar att säga, vart är vi på väg? Wow! Thank you.
som är ungefär 40 cm. Det brukar väga mellan 6 och 8 kilo. Till färgen är den rödbrun och vit under magen. Även den långa fluffiga svansen är vit längst ut på spetsen. Den har ett väldigt mystiskt läte. Så pass mystiskt att en norsk duo för några år sedan gjorde en låt som avhandlade just på detta. Och vår nästa låt kommer delvis handla om ett sånt här djur som dessutom tycks ha lite bråttom. Med oss har vi även Ellen och Siri på cello. Thank you.
vår näst sista låt. Nej, Simonsson. Ja, jättekul tycker jag. Så, vår nästa låt heter Vals till båten Bettan. Den är skriven av Anna Lindblad. Och den har vi valt att sätta ihop tillsammans med en svensk julklassiker. Som ni borde känna igen.
Thank you.
en till av hennes låtar. Ja, som Lena lärde oss senare just. Och den heter Hörde jag Tönder. Ja, det tror jag. Ja, som hon skriver på vägen från en festival i Danmark. Tönder. Ja! Är alla på plats? Eller ska vi... Ja. Det här är den officiella sista låten. Så vi ska tacka med oss. Tacka för oss och jag ger er folkröj! Tack för att ni hjälpte oss! Vi vill tacka folkklassen! Jo!